Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lägger vi ett game tillsammans med SAR TV och OD spelar. SAR dör tyvärr ganska så fort, men det blir att vi kör duo versus squad, jag och OD. Ett helt okej game skulle jag säga, det gick bra. Så att kolla gärna hela vägen, så uppskattar det jättemycket. Glöm inte lämna en tumme upp också, det betyder verkligen så jäkla mycket, så att jag uppskattar det hur mycket som helst. Och ni som är nya som bara är inne och kika, glöm inte lämna en prenumerering också, en liten knapp här under. Annars får ni ha en riktigt bra dag, så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Förutom OD, det är SAR TV, Nino, kusin, yes. Kusin med Let's Feast. Yes, stämmer bra. Alltså, jag tänkte på det här om dagen faktiskt. Let's Feast, eller de borde ju vara... De borde nästan vara bland de största i Sverige, va? Eller är typ de största i Sverige, om man borträknar från typ PewDiePie. Ja, det är väl ju... Ja, det kanske de är. De har 267 sist jag kollade. Ja, jag menar, kollar vi på vår gaming-sida, alltså... För oss gamers, har du över 100 000 så är det ju skitstor. Ja, jag vet igen. Så jag tänker det, alltså 260 000, det är ju hur mycket som helst. Ja, det är helt sinnessjukt det. Fan, det är jobbigt när man bara har sniper. Det är det. Jag hann inte ens få ett vapen. Försökte döda dem med pickaxe. Det är inte det roligaste heller. Nej, jag hade inte en chans mot deras tactical. Ja, det är klart. Jocke och Jonna mig, såklart. Jocke och Jonna var det ju någon som poängterade mig. De är ju också jäkligt så... Hallå Sina! Välkommen! De undrar i chatten var du bor någonstans. SAR min vän. Nu hade jag ju mutat, jag sitter här och pratar med mig själv. Jag vill inte att det ska låta i streamen. Jag bor ute på landet, utanför Gislaved. Så jäkla fint ställe där alltså. Ja. Det är det. Fan, vi får göra någon IRL-collab någon gång då, för vi bor väldigt nära, va? Ja, men det kan vi absolut göra. Det var skitkul. Han verkar idag hittade en kille. Nu pratar ni i mun på varandra, sa ni. Mm. Hallå David! Go! Ja, så det är ingen av er som tar täten istället. Båda bara blir tysta. Ah, okej. Okay. Och vad sa du, SAR? Jag vill bara hämta en björk idag. En bara? Stickad eller... Ja, precis. Bara en. Vi har ju... Alltså, vi eldar ju inte jättemycket. Nej. Vi har en kakelugn som vi eldar lite på vintrarna. Så det räcker nog ett tag i alla fall. Första året vi bodde i huset. Ja. När vi köpte det så var det kombipanna installerad här. Okej. Okay. Och det är så jäkla dålig effekt i en sån. Aha. Så vi fick... Jag satt ju uppe på nätterna och spelade till typ 1:30, 2:00. Och då hade vi en nyfödd också, det var Minja precis född. Ja. Och Rift här. Men vid 6 på morgonen igen så var det så här 13 grader inomhus typ. Åh fy. Men nyfödd. Så vi fick sova inne i vardagsrummet. Åh herregud. Ja. Nej, det var rip alltså. Fy fan, vad jobbigt det var. Uppe vid huset, Ode. Ode.
Och det är. Mutan, sorry. Ja, det är det. Jag är precis bakom det. Det är bra, de är inne i broken också. Ja, inga grenade. Nice, bro. Kommer vi broken? Ja. Yep. En knockad under mig också. Han kommer ner för mig. Jag sitter fast i trädet. En knockad här nere. En kvar. Jag är på väg ner. Han faller. Kom igen. Jadå! Nice. Easy boy. Det fanns mer rift här borta med så. Mm. Bara klatsch lite grejer. Hallå Wilton. Nej, säger du. Tror vi aldrig ut nu. Tjena ut den. Ja, allt jag hittade i alla fall. Ja. Det är fler här nedanför backen bara. Nej, man behöver den här. En riftar iväg nu. En knockat. Fight to finish. Akta över oss, akta över oss. Jag har... De är bakom oss, de är bakom oss. Han är själv. Åh, oh, han rocket ridade mig. What? Snyggt du. Va? Alltså jag blev rocket ridad av honom. Det såg ju fucking hilarious ut. Ja, vad gjorde du? Jag bara hoppade och flög iväg. Nej, det var kul. Har du rocket ska ni ge mig typ? Ja, jag har 8 stycken. Jag tänker för att vi ska clasha gamet. Skicka jag har till BCC Trolling. Jag har minis till dig. Jag tar en chug nu. Jaha, du chuggar eller? Ja. Ska vi ta... Ja, förlåt, jag var mutad. Ska vi ta riftaren eller? Ja, absolut. Tillbaka mot Lazy. Ja. Jag kör lite mot tomato town, titta här. Ja, jag tänkte med det. Vi håller oss i kanten typ. Nere vid tunneln. Jäkla farligt ja. Alltså. De kommer längre bort. Jag kan lägga min första rocket där utan de vet om det. Se om du kan knocka han med minigunnen. Han är ju fett jobbig. Jag försökte. En pickad. Nice. Prickade nice. Han med minigunnen. Ser det. De bygger sig nu, det är det. Nej, vi missade det. Och så flyttar han på sig. De kommer komma bakom oss. Nej, men jag träffar han och nej. Han träffar mig. Men de är utanför så springer du så in nu. Ja, jag läser. 2-0 kills, lol Helge. Jag löser det, dude. Fixar du det, Kirk? Du står för öppet. Ja, jag vill veta, Axel. Ja, jag vet. Jag står helt öppet. Jag tog minis i alla fall. Nice. Inga bandage, eller? Nej. Vet du som de matar här? Eller de är här nere? Ja, det är full panik där nere, alltså. Men Hydra när de kommer ut igen, då? Ja. Jag bara tar Gleaming Fisher Rocket, så... Jag vet inte hur det är. Aktier de inte ta sig upp i tunneln då? Jag tror att de kommer göra det. Ja, Haxen. Det kan man tro. Vi crouchar. En kommer här. Knockar den. Nice. Nej, finish en till. Jag knockar en till. Nice. Jäkla snabb han var. Jag vill ha den RPG'en. De är två där. Okej. Okay. Nej, ja. En lever. Nej. Jo.
var jag. Nice. Easy boy. Loot för hela slanten. Early and early night. Nice David. Första killen. Tack Emma, kung eller queen eller någonting. Jag har en mini nu är. One mini. Nej. Jag har 2 minis. Har vi ingen mer loot här nu? Nej. Nej, det var en del att välja på alltså. Det är vi mot en skål. Det vet jag, skiter nog. Eller har du tog den? Yes. Jag tror att hon är ställd. Mycket sprängande. Jag har två till, ifall du behöver sen. Ja, 12 nu. Magnus Schollin, tack så jättemycket för din sub. Kung är du mannen och välkommen. Jag behöver väl... Vi har rift här ifall vi kanske Johan. Ja, det är ju fan ingen dum idé alltså. Vi möter ju förmodligen en skål. Jag har 2 jump pads också. Nice. Bara 2 kvar. Ja, 2. Se där, ja. Där har vi gubben. Skillnaden är att de kan vara vad som fan mest. Mm, det är ju det. Jag ser dem, jag ser dem också. Jag lägger ju grenade launches. Snyggt! Boom diggity! 9-6 kills. Du och VS squad. För att Sar dog tidigt. Bara kör, inga problem. Ja, det gjorde jag. Så gott Edwin. Skar är fan vad skar. Vi bara reppar den mot staden. Ej. Bam, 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 bam. Det ska vara mitt nya intro. Fan, jag väcker barn. Autist.